Hello! Säg hej! Kom hit! Ja, det måste vi. Anna, för vi måste ha lite mer. Jag får alltid några saker när jag har köpt det. Ja, da måste vi ta nær bild på det her. Kom nær meg, eller kjære venn meg. Kom hit, eller noe? Hva da? Oi, mitt kjære. Hvor er det inne med det på? Vi vil aldri ha det igjen. Det kommer jo. Nå måtte vi se her. Han lapp han da. Kör den. Men ej. Jag vet, ifall om man vill tatuera. Ska vi göra en piercing på dig? Eller ska vi göra en tattoo? Vad kutsa? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ha det gøtt! Vinka hejdå! Hejdå!